hjärtligt välkomna till kökets middag. Idag ska vi göra citron- och rosmarinkyckling. Till det kommer jag servera en snabb risotto. Det här är en busenkel rätt, men som känns väldigt lyxig ändå. Så gott! Vi börjar direkt med kycklingen. Nu kryddar jag kycklingen först med salt och peppar. Och sen så har jag finhackat rosmarin här, färsk. Som jag sen också kommer gå över med. Sen vänder jag på den, salt, peppar, rosmarin igen. När det är klart, då kommer jag steka den i pannan. Så att den får färg runt om. Och sen får den gå klart i ugnen så att den blir så här härligt mör och fin. Nu steker jag kycklingen här på medelhög värme. För nu har jag kryddat den med färska örter. Då vill jag inte bränna dem. Så medelhög värme en stund så att det verkligen får färg. Och jag steker i olivolja. När kycklingen har blivit brynt runt om, då kommer jag gå in med citronen. För skulle jag ha i den nu, då får jag inte den här ytan på kycklingen som jag vill vara. Sen får det steka runt lite, sen över i ugnsform, in i ugnen. Nu häller jag på den här goda skysåsen. Olivolja, massa citron och rosmarin. In i en form, in i ugnen. 150 grader så att kycklingen verkligen får gå klart långsamt och blir så här mör och härlig. Nu gör jag en snabb risotto här. Då kokar jag upp vatten i med riset och sen går jag i med risotto-mix. Och idag har jag valt Karl Johansvampsmixen. Supergod till den här kycklingen. Kokar upp, låter den koka 16-17 minuter, rör emellanåt och sen blir det en krämig fin risotto. Jag älskar svamp och portabello är en favorit. Jag skär den tunt och sen kommer jag gå ner i en stekpanna bara med lite olivolja. Lite snabbt bara så att den får färg. Och sen skär jag upp kycklingen, upp den här härliga risotton, toppar med parmesan och rucola och det är redo att serveras. Min snabb risotto med Karl Johansvamp och citron- och rosmarinstekt kyckling. Jag toppar den med extra svamp i form av portabello, riven parmesan, massa rucola. Det här är så gott och så enkelt. Jag hoppas att ni lagar det där hemma. Receptet, det hittar ni på köket.se. Ha en fin dag. Hej då!